Härligt. Då drar vi igång då, för nu ska du få skratta lite. Det är roligt, kan jag behöva. Ja, fredag, då kör vi ju alltid några ordvitsar. Då börjar jag här. Ja. Vad händer om man snor ett jas? Här borde du ta. Det måste ju vara någonting med, du vet, Långholmen eller Viggen. Eller något sånt. Man blir gripen. Varför ser ditt träd så visset ut? Ja, det är något så här, det är en annorlunda typ av träd. Den är bra, tror jag. Någon skickade en lönnmördare. Nej. Nej. Fan vad dåligt. Den var fan med sämre någonsin. Det blir lite snuskigt. Vad står det på skylten vid utgången på spermabanken? Kom igen. Tack för att du kom. Men det där andra var ju skitbra också. Ja. Kom igen. Det var bättre. Eller? Ja, det var bättre. Vad jobbar du med? Gateflicka. Är det inte lite äckligt? Jo, men man får sälja stoltheten. Ja, det var jättegrov ju. Ja. Det var inte alls roligt. Vad fan håller ni på med där borta på fresan? Man inte är där. Det var värsta hört. Hej alla mjölkallergiker. Är ni vakna? Ja. Nej, vi har lagt oss. Det är roligt, för vi måste sätta dig in i, vem fan kommer in och frågar, hallå alla mjölkallergiker, vem börjar där liksom? Ja, det är sådär. Ska jag säga det, att det här är ju snott rakt från internet, så det är ju en väldig liksom blandning bara här, det är inte vi som kommer på någonting. Nej, det ska vi vara glada över, alla inblandade faktiskt. På vilken plats på jorden kan man aldrig ha fel? Ej fel tornet. Ja, vi fan, tänk att kom på den då, hard way. Oh god. Om nu alla klagar på kronprinsessan, eller prinsessans namn, inte kronprinsessan, men prinsessans namn. Vad ska hon heta istället då? Fan vad, det är göteborgare. Ja, men den måste man bara packa för oss. Det är ju en sju öl in på den. Det hade varit roligt. På engelska nu då? Det här är kul. Slänger in på engelska. Jag drar den med göteborgsk dialekt också. Ja, den är du inte så bra på med. Did you hear about the Italian chef that died? The Italian var för något? Chef that died. No, I didn't. He passed away. Den kan du dra för farsan. Ja. Jag kan inte engelska tyvärr, så jag har tappat någon mängd. Annars var det bra. Ska du med till Warszawa i sommar? Ja. Jag hänger inte med, du vet. Jag har ju pollenallergi. Den är fan sämst av alla. Nej, men, det är ju inte samma ord ens. Nej. Det är ju inte så. Fan vad då. Vad kallas en trasig iPhone? Här borde du kunna. No phone. Äppelpaj. Den borde du, hur fan skulle jag kunna den? Ja, men det är trasig iPhone, Apple Pie. Det var rätt bra faktiskt. Ja. Kan du dra den om den du har lärt dig? Ja, jag kom på nu, för jag är nära Hornstull i Stockholm, här området där. Där har de ju mycket sån här, de har ju självfallet frisören. De har ju därmed pasta. Ja. Och de har framförallt, apropå Apple, de lagar mobiler som gått sönder, vet du vad de heter? Nej. Repair.
med päron. Ja. Fattar du det? Ja, men det jag lärt mig är, hur många grönsaker får man ta med på Finlandsfärjan? Ja, jag vet. 5 persilja. Ja, du har utvecklat den. Nej, 1 persilja. Men 5 persilja är roligare. Ja. Det här kan vara mitt favoritsegment genom hela min mediekarriär. Jag kan säga att det är det mest populära vi har på Patreon här också. Det är det flest kollar på. Man lägger ner det, jobbar dygnet runt för fotboll och sen sätter man de roliga ordvitsar och det är det folk gillar liksom. Är det inte slut än? Jag åt en bil. Tyckte tanken var god. Den är fan dålig. Nej. Det var fan bra. Det var riktigt bra ju. Tanken var god. Fan vad bra. Nu är det riktigt bra här. Min brödrost funkade inte, så jag slängde den i sjön. Nu rostar den. Det är geni. Ja, det är geni. Det är fan geniat att komma på det. Jävlar vad sjukt man måste vara. Vad fan börjar man där liksom? Varför kastar de den? Farfar åkte på semester till Australien. Oh god. Nu är han far, far away. Nej, jag tar aldrig slut. Ja, jag gillade det här att folk skickar in också sådana som vi vill, som de vill att vi ska dra. Så nu har jag en här. Ja, okej. Okay. Vad heter Jehovas vittnen i Kina? Jag vet inte. Pling plong. Det tyckte David var kul här. Ja, jag har fattat det. Pling plong. Ja, de ringer på. Nej, jag får inte alls. Lilla David den. Ja, han skrattade. En ödmjuk insekt. Nej, smart. Humla. Va? Så jävla trött. Nej. Geting. Nej. Alltså så. Gesten. Jag... Men nu när vi inte sitter bredvid varandra så måste vi köra det. Geting. Ska vi köra någon så här bästa, den som kommer in med bäst vinner någonting? Ja, kollar du på kopparna nu? Det är det vi har på. Nej, men jag tänker den här kanske. Den har kommit. Ja, fan. Har den kommit? Ja. Det skulle jag vilja ha i sig. Men den kan vi låta ut. Han får signa den när han kommer. Ja. Den kommer nästa vecka, va? Ja, exakt. Okej, en sista då. En sista. Okay. Nu ska jag ta fram en bra här. Ja, nu får du leta ett tag. Och då blir det inte gorilla och sådana där. Nej. Jag tyckte tanken var god och bäst så här långt. Den ska fan komma ihåg. Vad lärde sig hajen att simma? Här tar du. Jag känner det. Vad lärde han sig simma? Hajen. High school. I high schoolen, ja. Ja, du, jag kopplade över till svenska. Hajen i high school. Ja, det är fredagen då. Ja, det är ju det. Om inte annat så är det nu. Vad kallas en nyanställd på McDonald's? Nybörjare. Den var bra. David skakar på huvudet. Det var bra, den här. Nej, men som sagt, skicka in era bästa så får ni vinna. Så kan ni vinna den här då. Vi lottar ju ut lite saker ibland på Patreon. Så ja. Det är alltså Peter Kishvalodis att skapa vinnare. Han kommer signa den, kommer vi se till nästa vecka. Så skicka in era bästa ordvitsar så kör vi nästa fredag igen då kanske. Ja, det kan du skriva upp att du gör. Och då kan vi dra en vinnare.
Ja, bra. Trevlig helg. Ja, tack detsamma till alla. Arrivederci, ciao.